ain't no sunshine when she's gone. And this house just ain't no home anytime she goes away. Vi känner igen dig. Ni gör det? Ja. Kanske det. Ja, nej, jo, precis. Jo, nej, men jag var ju med i någon tv-serie i någon kanal. Det var det, va? Ja, det var det. Jag är jungfru. Men ligga av dig också. Vänta, nu blir det för mycket. Nej, men jag lovar. Så 23 september. Nu är måndags fyllde år. Är det sant? Jag fyllde också år i måndags. Hur mycket fyller du då? Samma som du, antar jag. 20? Fyller du också 20? Daniel i Skilda världen. Ja, han hette det, ja. Precis. Men du heter Bengt. Jag heter Bengt. Vi kommer få lära om nu, alltså. Ja, nu är det dags, tycker jag. Bengt, Albin Gösta till och med, Dahlqvist. Trevligt. Ja, fast det är bara Bengt då. Kan du sjunga? Absolut. Ja, hur mycket håller du på med musik nu? Ja, jag spelar med ett band. Sen åker jag runt och spelar som discjockey runt om i hela Sverige. Och sen så jobbar jag som skådespelare också. Men just när det gäller musiken så skriver lite musik och så här. Är det en fördel eller en nackdel att vara igenkänd från ett helt annat sammanhang här? Har inte en jävla aning. Jag tänkte bara, det var min frus kompis som anmälde mig hit. Och när hon sa att hon hade gjort det, så då tänkte jag, ja, vad fan. Man lever bara en gång, varför inte?